Hej, Nathalie Björn här och det här är mitt mästerskapsminne från VM. Men jag kommer ihåg också speciellt innan matchen att varenda tjejlaget kom fram och liksom pratade med en och bara att det här kommer gå jättebra, du kan ta det lugnt, det här kommer gå hur bra som helst. Och liksom känna sig enad som ett lag. Line-upen ut. Jag kommer ihåg att jag står liksom och ler i spelagången för att det ska bli så jäkla mäktigt att få komma ut på den här arenan och spela en VM-match och bara ta in alla intryck och känslor och bara njuta av stunden, även fast det är fotbollsmatch på gång och det är en viktig match, och så får man inte glömma bort att vad man gör, och liksom den känslan jag hade när jag kliver ut på planen, den är magisk. Men det jag kommer ihåg var att det var väldigt svårt att höra. Alltså det var väldigt mycket ljud runt om och det är man inte riktigt van vid. Sen när matchen var igång, jag tycker ändå att vi gör en bra match. Och vi kommer till några bra kontringslägen i första halvlek. Jag vet att Stina har något läge, Fia och Kosse. Så jag tycker vi ser upp väldigt bra. Sen får de in ett mål av en hörna som jag tycker inte är helt rättvist. Men jag tycker ändå att vi ser upp hela matchen och så länge matchen går blir de också trötta, och jag tycker det passar vårt spel när motståndarna blir trötta och vi kan börja kontra ut dem. Så jag tycker helt klart att det var en bra match från våran del, med tanke på också att det var många nya debutanter. Men hade vi mött dem en gång till så är jag nästan säker på att det hade slagit dem. Det var väldigt skönt att göra VM-debuten, för det var ju som att okej, check, nu är den klar. Men när jag kom in de andra matcherna så var jag nästan mer nervös. Så då kom man alltid in i slutet och vi ledde kanske med en boll. Och det var liksom verkligen så här, nu ska vi spela 10 minuter och du ska hålla tätt bakåt. Så det var typ mer nervöst att komma in de andra matcherna. Men jag tror det var väldigt skönt att jag kunde göra den debuten mot USA för att sen kunna komma in i de här matcherna. Var nervös men ändå har känt på atmosfären och hela liksom stämningen.